läste om den här bakgrunden. Rätt schysst, jag bor här borta. Kommer på landet. Men nu är det dags att utse förra Bronsons vinnare. Vi har en man och en kvinna som har fått hederspriset Mr. och Mrs. Bronson. Det baseras på utvecklingsbilder. Det baseras också på hur det varit i resans gång i Facebookgruppen. Hur aktiv man varit. Hur man varit och kommenterat andra. Inspirerat, motiverat. Så det är inte bara utseendet före efterbilder utan det är också hur resans gång har varit personligen. Också i gruppen. Så vinnarna är Elin Bäckström och David Portström. Stort grattis, ni har kämpat hårt för att aktiva och inspirerat mig och andra gruppen. Toppen, bra jobbat. Ni kommer vinna varsitt flak, 24 stycken Celsius. Så hit me up, skicka ett mail, vilken smak du vill ha. Stort grattis, ni har kämpat väl. Underbart. Nu tar vi den här bronsen, för vi vet att båda två är med. Nu tar vi den här bronsen, vi gör ännu vassare. Var aktiv i gruppen, inspirera andra, så inspirerar vi dig. Ha en underbar dag.